1276 förenkla så har vi a där. X i. Dividerar med i genom x. Så har vi x i. Multiplicerar med inverterade x genom i. Då har vi ett där. Så har vi x upphöjt till 2. I genom i. Den här blir 1. Så har vi bara x upphöjt till 2. B. I genom x. Dividerar med x i. Så har vi. De vill bara se om ni förstår. Kanske här. Därför är det exakt samma. Men de har bara ändrat platserna. Så ni får inte få. Vi får inte ha exakt samma svar. I princip. Så om ni får samma svar så det betyder att ni har gjort lite fel någonstans. Så inverterade, vi har ett som är nämnaren där så blir det täljaren. X, y. Så har vi i genom x upphöjt till 2. Multiplicerar med y. Så den här blir 1. 1 där. Så har vi bara 1 genom x upphöjt till 2. Ska vi titta på C. 76 är jag nu. Var är jag? Okej. C. 1 genom AB. Dividerat med. Jag vill inte använda den. Dividerat med A genom B. Lika med. 1 genom AB. Multiplicerat med. Inverterade. B genom A. Så har vi b genom a upphöjt till 2 igen. Multiplicerar med b. Och den här blir 1. Den här blir 1. Så har vi 1 genom a upphöjt till 2. Det är nästan samma som den där. Men nej, det är inte. Förlåt, det var inte meningen. Därför vi har 1 där. D som täljer den här. A. Dividerar med a genom b. Lika med a multiplicerar med b genom a. Inverterade. Så har vi ab genom a. Den här blir 1 så det är bara b kvar.